I början på 1900-talet så är Sverige ett delat land, också ett mycket fattigt land. Fortfarande 1920 så är det faktiskt hungerkravaller i Stockholm. Det är ett fattigt land, många lever i stor fattigdom både på landsbygden och i staden. Det är en tid när arbetare strejkar emot dåliga löner och arbetsvillkor i fabrikerna. Så det som kommer till på 20-talet är ju då en tanke om att man måste lösa det här på något sätt. Folkhemmets historia. Har du hört talas om folkhemmet? Det här är historien om en spännande period under 1900-talet, då stora skillnader mellan fattiga och rika i Sverige jämnades ut. Men också en tid då staten gick långt i att styra människors liv. När vi pratar om folkhemstiden så brukar vi säga i början av 1930-talet fram till 80-90-talet, någonting sånt där. Det är en period som på kanske 40-50 år som präglas väldigt mycket av förändring av det svenska samhället till det vi kallar välfärdssamhälle. Hur svenskarna jobbade, hur man bodde och hur staten såg på en familj förändrades under den här perioden. Under filmens gång lär vi oss begrepp som välfärdsstat, standardisering och reform. Hur såg det svenska samhället ut innan folkhemmet växte fram? Varför räknade staten ut vad som var ett perfekt kök? När började svenskarna få semester? Och vad var baksidan med folkhemmet? Det ska vi undersöka i den här filmen.